Nästa nummer, som också blir kvällens sista, har döpts till Havet, solen och vågorna. Thank you.
Ja, mina vänner, det var allt från Just in Midnatt och Gröna Lund i Stockholm. Ni hörde nu sist orgelgruppen Hansson och Karlsson med Bosse Hansson orgel, Jan Karlsson trummor, Bjerne Möller gitarr och Rune Karlsson på kongatrummor. Gruppen spelade först Goddag, goddag, sedan Last September och slutligen Havet, solen och vågorna.